Och jag befinner mig nu i Vanuatus huvudstad Port Vila som har cirka 30 000 invånare. Hotellet ligger centralt och man har gångavstånd till allt i Port Vila. Och in till havet finns det en populär servering och här finns även en liten marknad som säljer kläder. Och strax utanför finns en ö med turistanläggning med hotell och bungalows. Och mittemot hotellet finns en större marknad som säljer frukt och fisk samt blommor. Ja, City Lodge är helt okej. Men nu vill jag till något med en strand. Och då hamnade jag här med blomkrans runt halsen och en vacker välkomstdrink. Och här hamnar man i en fin bungalow. Men då kostar den också nästan 4 gånger mer än enkla City Lodge. No kyllä se kerran kestää. Ja, stranden då. Ja, inte är det något speciellt, men en strand i alla fall. Ja, enligt en undersökning befinner jag mig på det lyckligaste stället att leva på, som är Vanuatu. Av 178 stater som deltog i undersökningen enligt Happy Planet Index, där miljö är viktigare än BNP. Poolen ligger intill stranden så man kan välja om man vill plaska i salt eller klorvatten. Australia? Okay. Vanuatu och Söderhavsöarna har en avslappnande miljö, där hålligånglivet är obefintligt. Och en öl här går på 25 kronor och valutan här heter Vatu och 1000 Vatu är 78 kronor. De bättre hotellen bjuder oftast på någon slags underhållning. Och på det billiga hotellet måste man själv stå för underhållningen.
Och sen blir det fotografering med krigsdansarna. Och nästa morgon är jag på väg på en örundtur. Men först ska vi tanka. Och en liter bensin går på 13 kronor. Den här byggnaden är stadens samlingslokal. Där man samlas och löser alla problem. Och det gör även polisen och presidenten. Och när man tillkallar till möte slår chefen på pålen som hörs 2 kilometer bort. Och då kommer folk hit till möte med havda gåvor. Och byggnaden med röda taket är Vanuatus parlament. Då drar vi iväg med en mycket pratsam chaufför. Vanuatu är en republik bestående av 4 större öar och 80 mindre öar. På flera av öarna finns aktiva vulkaner. Och Vanuatu har cirka 200 000 invånare och blev självständig 1980 från Storbritannien och Frankrike. Och chauffören stannar vid butiksstånden för att köpa med sig godis. Många av Vanuatus öar har varit bebodda i tusentals år. Den första europeen besökte ön 1606 som var en portugisisk upptäcktsresande. Och efter att brittiska kaptenen Cook besökte Vanuatu på 1700-talet började europeer bosätta sig på öarna i slutet av 1700-talet. Och vägen är byggd med bistånd från Japan, som även denna bro. Öarna fick namnet Vanuatu då det blev självständigt från att heta Nya Hebriderna under britternas och fransmännens styre. På den tiden då öarna hette Nya Hebriderna delades den i 2 kulturer, en engelskspråkig och en franskspråkig. På den tiden fanns det 3 separata statsförvaltningar, en brittisk, en fransk och från 1975 även en gemensam som bestod av lokalbefolkning och europeiska statstjänstemän. Det fanns även 2 rättssystem. Och 1980 när kondominatet upphörde skapades istället republiken Vanuatu. This wine been introduced by the Americans during the war. World War II, 1942. Och man planterade träden för att det växte fort och gav ett överlägset kamouflage för armén. Och idag har en ogenomtränglig djungel brett ut sig över hela ön. See here, women they always came here to do their washing. Yeah. Some women washing down there. What? I stop over there. You come get a picture, okay? Och hela ön täcks av regnskog. Och bebyggelse finns bara längs kusten runt ön. Aj. Centrum av ön består av berg och djungel helt utan bebyggelse. Och många australienare har köpt mark här för att driva djuruppfödning eller jordbruk. Nötköttsproduktionen går på export och nötkreaturen infördes från Australien. På Vanuatu finns inga farliga eller inhemska stora däggdjur. Och trots sina tropiska skogar har Vanuatu ett begränsat antal växt- och djurliv. He seems to like you. Morning.
Och nu tar han fram godisen han köpte som han delar ut till barnen. Hi. You pass him on one. On. You can't do that here. It's natural. They always swim salt water. Och man har ett tropiskt klimat och tropiska cykloner uppträder från januari till april. Some they just come out the land. Och jordbävningar och tsunamin förekommer också. Och under 2011 drabbades Vanuatu av 7 jordbävningar. Driver. Hello, Australia. Ja, vi är bara 3 i bussen på rundturen. Och nu ska vi göra ett uppehåll på en blå lagun. I blå lagunen kan man bada eller paddla kajak. Och ordet lagun är av italienska och spanska och av latinska betyder lämna eller fördjupning. En lagun är geologiskt oftast en smal landremsa från havet och är grundare än omgivande hav. I många laguner i havet finns korallöar inne i lagunen som kallas för ringrev eller atoller. Och i trädet är det hängt ett rep som man kan svinga sig i lagunen. Och det är mycket vanligt att man bär en blomma ovan örat på dessa öar. Chief always above them. Och vi drar vidare och kommer till nästa by. You can't see the yellow building on our right side. This one is a church. Church. We don't have church at the moment. Just get the red books, a primary school, and that there are two men living in a building that people share the there is Och det här vet inte vad ord som arbeta betyder, för det har aldrig arbetat. Det tar dagen som den kommer. Man går omkring och filosoferar och sitter och pratar med varandra. It's a local building down there. It's a Smithing house. Okay? So we always go to meeting with the people. Anything to discuss with the people. Every Monday, 7 o'clock in the morning. Wednesday during the week. Och allt som rör byn eller familjeliv diskuterar man på dessa möten. Together. Simple life. They live out of the land. Hunting, fishing. Want to eat fish, they just go fishing, catching up today. Hunting, catching up today. Tomorrow, so go try some of us. After one week. You can't see chicken, pig, sometimes you walk up over the Monday. Then all of them. Och folket är fattigt, man har inga pengar. Men man behöver heller inte pengar. För de lever på vad naturen ger. Och de har grisar och kycklingar ute och fisk och det är jagar. Daily life. Look like holiday. It's not. This is daily life. How they live. Simple life. Very, very simple life. Och varje hushåll har i genomsnitt 5 grisar och 16 höns. Som är det viktigaste för levebröds jordbruk. Dessa djur spelar också en viktig roll i deras ceremonier och seder. Och nötkreaturen är det viktigaste boskapen. Och på Vanuatu finns 30 kommersiella jordbruksföretag. Och av kavan tillverkar man en alkoholdryck. You can cook it with fish, chicken, anything. Yeah, come on. Hi.
Skolan är inte obligatorisk och inskrivningar och närvaro är bland de lägsta i Stilla havet. Och det är bara drygt 70% av eleverna som slutför grundskolautbildningen. Och man bedömer att 78% av vuxna är läs- och skrivkunniga. Och när man blir hungrig går man runt hörnet och sparkar i ett träd. Och då trillar det ner en banan eller mango i näven. Och ord som stress eller arbete är helt okända här. Och vi kör vidare och kommer till nästa lagun som är en riktigt stor lagun. Och vattnet i lagunen är riktigt varmt, minst 30 grader. Etniskt tillhör 98% av befolkningen melanesier. Och kristendomen är den dominerande religionen i Vanuatu. Och största religiösa tillhörighet är presbyterianer, anglikaner och katoliker. Presbyterianskt betraktas som ett samfund och understryker Guds suveränitet, Bibelns myndighet och behovet av nåd genom tron på Kristus. Mami! Mami! Och här är det dukat för ett mellanmål med frukter. Lokalbefolkningen fördriver tiden med att samlas på stranden och för lunch. Och det har helgdag året runt, i alla fall enligt våra värderingar. Och vi kör vidare och stannar för att se på folk som badar i bäcken. Det är här man tvättar sig själv och kläderna, för man har inga bastun eller tvättrum i hyddorna. Och över 80% av befolkningen lever i isolerade byar på landsbygden och på flera isolerade öar med tillgång till sina egna trädgårdar och egna livsmedel. Dessa geografiskt isolerade samhällen har minimal tillgång till grundläggande hälsovård och utbildning. Naturen på dessa öar är väldigt vackert med en enorm växtlighet. De flesta öarna i Vanuatu är bergiga och av vulkaniskt ursprung. Och Vanuatus högsta punkt är 1877 meter över havet. Och här finns rester kvar från en gammal gruvbrytning. Och landet har små naturtillgångar i form av lite mangan och skog samt fisk. Och här ska vi se på Vanuatus största träd, som är ett träd med massor av stammar.
Trädet ser ut som en skog, men allt är ett och samma träd. Det är grenarna som hänger ner och rotar sig i marken. Som växer till sig att se ut som separata trädstammar. Mer än hälften av befolkningen lever på jordbruk, trots att bara 3% av landets yta är odlingsbar mark. Turismen ger också arbetstillfällen och man har cirka 50 000 turister per år, främst då från Australien och Nya Zeeland. Och även EU har gett bistånd till Vanuatu och till denna bro. De största hindren för ekonomisk utveckling är små exportmöjligheter, naturkatastrofer och stora avstånd till internationella marknader. Ja, han fortsätter att dela ut godis och då blir det fart på barnen, för det är inte ofta de får godis här. See the building on our left side, the green roof. It's a primary school, but the building been founded by a Japanese government. Och vi är nu precis halvvägs runt ön, då det är 60 kilometer till Port Vila åt båda hållen. Och vägen runt ön är 120 kilometer. De har samma lättsamma livsstil i alla byarna. Och de har varken el eller värme i husen, för de har inget behov av dessa. Och så svänger vi av från huvudvägen in på en liten väg. Push. Och nere vid havet kommer vi till en liten by med några hyddor. Och krigare kom för att välkomna oss till byn och till deras krigsdanser.
Och under krigsdansen använder man av bambu uppskurna gång eller sliptrumma som de trummar på med pinnar. Och runt fötter har man skallror samt dräkter av växter och fåglar. Ja, lillpojken måste ju också få vara med i krigsdansen, för han ska bli en stor krigare. Och sen är det dags för det sedvanliga fotograferandet. Oh, there's a good one here. Och allt det säljer är egentillverkade varor. Och allt är tillverkat av varor från naturen runt omkring. Man har i huvudsak 3 språk i Vanuatu, nämligen engelska, franska och pislama, som är samma pidginspråk med mix av engelska ord som i Papua Nya Guinea. Och utöver dessa språk finns mer än 100 lokala språk på öarna. Nice. Mr. Batman. Yeah, Mr. Batman and Mr. Parrotman. Yeah. Unga män genomgår olika mandomsceremonier och ritualer för att introducera dem till mans ålder, oftast inklusive omskärelse. Good. De flesta byar har en nakamal, vilket är namnet på en klubbhus som är en samlingssal för män för att dricka kava. Kavadryck används under ava-ceremonin som är en traditionell kulturell ritual i stora delar av Stilla havet. Kavan tillverkas av kavaväxter som växer på öarna i västra Stilla havet. På grund av sina drogegenskaper används den som ett populärt narkotikum och i lokal folkmedicin. Och nästa anhalt blir ett stopp för att inta lunchen. Man har enkla instrument som är gjorda av en pinne, tråd och en låda. Och ett vanligt instrument är en liten fyrsträngad gitarr. Och även denna ö är en vulkanö. 6 villages all together. Now I can tell you that it's still about more than. Och vi tar av igen från huvudvägen och till ett stort fält som varit amerikanernas flygfält under andra världskriget. Och denna runda platta är en kompass. Man kan se linjerna som visar de olika väderstrecken.
Och om man vill se i den täta djungeln så visar detta grässtrå var närmaste hav ligger. Man blöter grässtrået i munnen och håller mellan fingrarna. Och grässtrået roterar några gånger för att sedan peka ut var havet ligger. Same direction. Really. Okay. Thank you. Thank you. Ah, Thank you too much. thank you too much. In Vanuatu, I Vanuatu säger man thank you too much. Och för något som är bra säger man number one. Och man säger aldrig adjö utan man säger istället på återseende. Och nu gör vi ett stopp för kaffe på det ställe var filmen Survivor har filmats. Och flera kändisar har köpt hus här, som hon som spelade i filmen Titanic. Och vem som helst kan köpa och äga mark i Vanuatu. Och marken är billig, $3 per hektar eller 20 kronor. Och man får äga marken i 90 år. Det är många australiensare som skaffat ett hus här för att pensionera sig. Vi närmar oss huvudstaden Port Vila igen och passerar vattenfallet en bit från vägen. Och här är folket på väg hem från kyrkan. Tillbaks i Port Vila och jag tar in på Coconut Palm Resort som har en pool för nu behöver man svalka av sig efter rundturen. Båten kör fram och tillbaks mellan Port Vila och till ön Iririki. Och nästa morgon måste jag söka upp vårdcentralen igen för att få en till rabiesspruta som igen saboterade min resplan. Och när jag återvänder till hotellet stöter jag på första svensken i Söderhavet. Hallå Sverige, hallå skåning, hur är det? Det är bra. Ja, det var jävligt trevligt. Och skönt. Ja, här är varmt och skönt. Hemma har vi minus 20-25. Ja. Och snö, det var här. Ja, jajamän. 35 i luften och 30 i vattnet. Jajamän, det är det. Det är Ja, perfekt. jajamän. Och du är skåning du? Ja, Ja. Men det går ju att förstå dig ändå. det är. ja, ja. Vi kan prata svenska. Ja, just Vi ja. behöver inte snacka engelska. Okej, ja. Detta är från Tanna. De 3 vise männen i sina nambas uppklädda. Ja. Och de går alltså klädda så där? Ja, de går klädda så jämt. Jämt, ja, ja. Och de uppskattar om man klär sig Ja, som dem. Detta är också från Tanna. And this is the chief ja. and very friendly man. Jag har bott hos han flera gånger när jag varit där. Ja. Besökt. Detta det är från Malakula. Det är en annan ö Det är alltså. en annan ö norr Ja. om Port Vila. Ja, 45 minuter med flyg. ja, Och de här kvinnorna har klätt upp sig för en festlig dag. ja. Ja, Och du har hamnat på ett frimärke också? ja, jag är på frimärke här på Tanna, eller på Vanuatu. Ja, Jag tror jag är enda svensk som är på frimärke. ja just jag hamnar nog inte på frimärke. Ja, tack för det. Ja. Tack. Och Mats har varit 10 år i rad på Vanuatu som är hans paradis. Och dit till Tana var jag på väg, men hundjäveln saboterade även detta besök då jag var tvungen att ta en till rabiesspruta idag. Och det här hade jag också hoppats att få se, som är på en annan ö.
men dessa hopp görs bara under festivalen i april. Och det är härifrån bungyjumpen kommer. Men här använder man fortfarande lianer som lindas runt fötterna. Och det blir ganska häftiga stopp precis innan näsan skulle ha slagit i backen. Och det är en tradition bland unga män att kasta sig ut från ett torn på Pingstön i norra Vanuatu. Världens första moderna bungyjump utfördes av engelska studenter 1979 och utvecklades som kommersiellt nöje av nyzeeländaren Hackett. Och resten av dagen fördriver jag med att ta mig en titt på Iririkiön. Och hela ön tillhör turistanläggningen med bungalows och hotell. Och man känner sig väldigt trygg i Vanuatu. Det är helt det motsatta till Papua. Och människorna här är helt fantastiska. Och i Vanuatus flagga står gula färgen för solen, gröna för öarnas rikedom, rött för blod och svart symboliserar melanesiska befolkningen. Vanuatu ligger i Stilla havet nordösterut från Australien. Öarna är utspridda från norr till söder på ungefär 900 kilometer. Och huvudön Efate är cirka 40 kilometer lång. Och huvudstaden Port Vila ligger på södra kusten. Och sista natten är jag tillbaka på City Lodge igen. Och nästa morgon strax efter 6 är det bara att ställa sig på gatan och invänta minibussarna som går till flygplatsen. Good morning, America! Good morning, Vietnam! Good morning, Vietnam! Tim från Kalifornien har samma flyg som jag. Och då använder vi flygplatsen och kliver ombord på Air Pacific.